Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt av Grandelius analysera. Vi fortsätter med partierna från Vican C. Vi har nått till rond 6. Och jag har vit mot Fabiano Caruana, alltså vers 2. Jag har mött Caruana ett par gånger förut, både med vit och svart. Förlorat ett par partier och spelat en del remier men aldrig vunnit. Och han är ganska annorlunda mot Vachella Grab som jag hade mött dagen innan också med vit. För att Caruana, speciellt på senare tid, är väldigt, väldigt flexibel i sina öppningsval. Alltså direkt motsatt vad Chilla Grave är. Och jag var egentligen förberedd eller inställd på att jag förmodligen kommer att bli överraskad. Förberedd lite av varje men inte för mycket heller utan tänkte att det mesta, Det viktigaste var att spara energi. För själva partiet. Och mycket riktigt, jag valde att spela E4. Uh, hade väl egentligen ingen aning vilket drag som skulle komma efter det. Uh, han valde att spela C5. Springer F3. Och nu springer han C6 som var kanske en liten, liten överraskning men uh, ingen större överraskning. Uh, efter att Caruana spelat sin match mot uh, Carlsen om VM-titeln. Där de många, många gånger spelade när varianten, sveshnikov varianten i Sissilianskt. Så började jag, Caruana också spela sveshnikov varianten med svart. Trots att han var vit i matchen för att han hade studerat alla olika varianter så pass mycket. Så det var, även om jag också var en del av den matchen så har jag egentligen aldrig, eller var i fall inte på väldigt länge gått in i Sveshnikov med vit. utan Nästan alla partier på senare tid så har jag spelat Löparen till B5 här, Rosolimo-varianten. Och Det ska nämnas att löparen till B5 här är ganska mycket mer kritiskt än om man äh, spelar löpare B5 Schack i det här läget. För att nu så kan svart spela både springare D7 och löpare D7 som bägge är väldigt solida. Äh, Medan efter löpare B5 så säger teorin i varje fall att äh, det är lite mer äh, chanser för vit att spela på fördel här. Så det är äh, skulle jag säga det mest amb ambitiösa draget faktiskt, om man ska säga det mest med moderna öppningsmått mätt. Uh, och nu kommer då ett drag som verkligen uh, överraskade mig på riktigt, kan man säga. Corana väljer att spela draget E5. Uh, som inte är speciellt vanligt. Alltså, mycket vanligare är ju att spela antingen D6 eller E6, som är Gelfrans drag. Eller G6, fianchetto med löparen till G7, vilket är det som Magnus Carlsen nästan alltid har spelat själv med svart och bland annat det som spelades tre gånger i VM-matchen 2018 där jag var sekundant för Carlsen så säkert tänkte han att det var någonting som jag hade ganska bra styr på men det hade varit ganska förväntat om man hade gjort till exempel E6 eller, eller D6 eller till och med det lite mindre vanliga men ändå intressanta draget springa F6 bara för att försöka få mig att toura in men E5 hade jag inte förväntat Uh, Draget i sig, ja det ser ju lite dumt ut. Uh, man ger upp fältet på D5. Men min löpare gick ju till B5 och inte till C4, så jag har inte direkt kontroll över D5 fältet. Uh, så, och han har ju ganska bra grepp i centrum. Det blir ju svårare för mig att genomföra D4 nu när bonden på E5 kontrollerar. Uh, så E5 är faktiskt inte så dumt. Uh, spelat bland annat av Pia Kramling till exempel mot Erik Blomqvist i SM-gruppen ett år. Även om det inte är det vanligaste så anses lite halvsuspekt så är det inget dåligt drag utan en, en intressant sidovariant. Efter kort trokad så är svarts nästa drag... Eh, ser, ser ännu mer udda ut men är faktiskt en nödvändighet om man vill spela den här varianten. Och det är att spela löparen till D6. Och det ser väldigt konstigt ut, men logiken är denna. Att vit vill gärna göra C3 och D4. Som i spansk tar kontroll i centrum med en bonde. Och gör man det. Gör man till exempel D6 och vit gör C3. Så har man en ganska passiv ställning när jag får lov att göra D4 nästa dag. Men om man ställer löparen på D6 istället här. Och jag gör C3, vilket var det jag gjorde i partiet också. Och senare genomför D4. Så när man byter på D4 till exempel. Med alla bönder. Så står löparen är inte så dumt på den här diagonalen för den har plötsligt blivit öppen. Uh, vilket vi också kommer att se i partiet hur löparen blir stark där och hans löpare blev ganska stark. Så det är faktiskt lite aktivare drag än D6. Och Det här med att man blockerar bunden på, uh, på D7, det är synd. Men det är ganska temporärt. För att... Uh, vi kommer att se det i partiet också. Att när jag väl har brytit med D4 och löparen har flyttat så kan svart ta med bonden på D6 eller D5 senare. Uh, och den kan till och med utvecklas på andra hållet i vissa lägen. Så det ser lite dumt ut men på D6 är faktiskt ett ganska intressant drag. Uh, och här då så valde han att göra A6. Och det ska jag då nämna att uh, mina egna kunskaper här. Uh, jag minns ju partiet mellan, mellan Blomqvist och, och Pia och då, Erik. Tyckte jag hade kommit lite bättre. Men det var inte med A6, det var med springare GE7 om jag minns rätt. Eller kanske till och med springare F6. Men det var i varje fall inte A6 och efter A6 så var jag helt ute ur all förhandskunskap som jag någonsin haft. Så då fick jag börja tänka själv Vad då skulle jag ta ett val. Vad... Ska man göra här? Eller egentligen är väl frågan, ska jag ta springaren på C6 eller inte? Uh, vad tycker ni? Uh, och jag tyckte att det var ganska klart för mig att jag inte ville ta på C6. Att om jag tar, så ger jag honom visserligen ganska ful dubbelbunda, Men... Den här löparen som jag tog upp är väldigt viktig och speciellt efter C3 så är det ju många svaga vita fält till exempel på C4 och D3. Så enda argumentet för att ta skulle vara att göra D4. För att snabbt bryta i centrum. Men jag såg inte riktigt hur, hur det här skulle bli speciellt lovande för, för mig. Jag tyckte att svart stod väldigt, väldigt solitt. Så precis som i spanskt föredrar jag att flytta löparen bakåt. Efter B5 så kan man faktiskt gå till B3 också, man kan, man kan välja. Men jag valde att, uh, att gå direkt till C2. Uh, springare G, E7 spelade Karuana, det är också en del av, uh, av den typiska uppställningen, som uh, det är så man ställer upp sig som svart i den här varianten. Uh, och nu är frågan vad jag ska spela. Vad uh, är mina alternativ? Det är egentligen Frågan, jag ska ju genomföra D4 någon gång, det är så jag har ställt upp mig hela tiden. Frågan är, ska jag göra det direkt eller inte? Och jag tänkte under partiet att det var det simplaste att bara göra det för att det var så naturligt. Men, jag tror i efterhand att det hade varit mer exakt att starta med det här typiska draget A4. Och syftet med A4 det är att oavsett hur svart reagerar, vilket är väldigt typiskt i de här ställningarna men också typiskt ofta i spanskt, så måste svart göra en eftergift. Eh, till exempel om man gör torn B8. Så kan jag byta på B5. Och så har jag vunnit A-linjen och så har kommit lite konstigt på B8. Och så nu kan jag göra D4 istället. Har jag fått en lite bättre version. Och om svart istället gör B4 så kan jag göra D4. Och så har jag vunnit ett fält på C4. Som den här bunden tidigare kontrollerade. Uh, och så blev det lite liknande som i partiet men uh, en lite bättre version för mig. Så rent, om man tänker rent uh, liksom öppningsteoretiskt eller objektivt så tror jag att hade gett en viss fördel för uh, Och det tror jag inte var någonting som Caruana hade missat i sina förberedelser med sin sekundant. Uh, utan någonting som han... Det var helt enkelt en kalkylerad risk. Alltså han resonerade nog som så att Eftersom jag var väldigt väl förberedd dagen innan mot Vashil Agrav så ville han inte spela en skarp huvudvariant. Och eftersom jag också hade haft lite dålig tidsanvändning i de tidigare partierna så ville han väldigt gärna få mig att tänka så tidigt som möjligt. Och genom att spela det här draget E5 då, i dag 3, så ökade han chansen att jag skulle behöva tänka länge själv istället för att göra drag som jag kände till på förhand. Och om kostnaden för allt det här då var att få en lite sämre ställning objektivt så var det ett pris han var villig att ta. Uh, är i varje fall hur jag föreställer mig att han har resonerat uh, och det bygger delvis på samtal med honom så jag tror att det är ganska nära sanningen. Uh, men inget tvivel om att vit är den som står lite bättre efter A4. Uh, istället så valde jag att göra D4. Inte för att jag inte såg A4 men för att jag tänkte att det här var uh, lite enklare. Uh, men jag hade missat några viktiga detaljer. Så han valde att ta Ta. E-tar. E och nu upptäckte jag då för sent att om jag tar igen bunden på D4. Springar, tar D4. Dam, tar D4. Så behöver han inte eh, ta först på H2. Som jag trodde för, eh, från starten. Och sen göra Dam C7 Schack. Alltså idén är, igen, eller idén är att eh, både kungen och löparen hänger så han vinner tillbaka bunden. Men det här tänkte jag efter Kung G1 Dam sett att jag hade ganska fint initiativ. Att damen på C2 har lång väg hem, bunden på G7, hänger. Jag har till och med drag som löper i H6 som jag vill, som kan vara ganska intressanta. Men istället då så kan svart starta med Dam C7. Vilket är mycket starkare. att nu hänger det på H2 utan att han måste ge upp sin fina svartfältare. Men, förmodligen så kan jag bara flytta bunden till H3 här. Och så när han tar min löpare på c så tar jag hans på D6. Och anledningen till att jag inte gjorde det här partiet, det var att tar E4... Eh, förlorar en bunde för mig. Och eh, jag var ganska osäker på om jag hade tillräckligt med kompensation. Eh, speciellt eftersom han då hade dratt alla dagens snabbt och det var uppenbart att han var i sin förberedelse. Men uh, den här ställningen, även om det inte finns någonting forcerat för vit så är det ju ganska mycket kompensation rent generellt efter att till exempel bara springa C3. Så om man flyttar damen så löper han ut till F4, Tornat in på l e linjen och... Uh, jag vet inte om det är bättre för vit, men det är i varje fall en ganska behaglig ställning att spela oavsett om motståndaren är förberedd eller ej. Och det här visar lite, tycker jag, en svaghet som jag uh, hade i turneringen generellt. Att jag, när jag blev överraskad, så lyckades jag inte riktigt ta mig samman och spela de mest krävande besluten, utan jag eh, hade en liten tendens till att spela kanske lite för enkelt och lite för säkert för att jag fruktade kanske mina motståndares förberedelser. Inte minst med tanke på att jag hade sett vad som händer, eh, hände till exempel dagen innan när jag fick in min förberedelse. Men ändå, väldigt viktigt att man i sådana här lägen eh, håller huvudet kallt och behåller objektiviteten. Och det tycker jag inte att jag klarade jättebra i det här läget. Istället så spelade jag liksom lite översäkert kan man säga med springare B, D2. Idén var att ta med springaren på D4. Alltså ta med B-springaren på D4 och behålla springaren på F3. Men det är ganska långsamt, kostar tid och gör att svart hinner skapa mycket motspel. Som jag hade underskattat. Han gjorde lappar B7, normal utveckling. Springare B3. Och så igen det här draget dam C7. Med samma logik, att om jag nu tar bunden på D4, springa till D4. Så Om jag tar med damen så hänger löparen på C2. Och om jag tar med springaren så hänger det på H2. Och därför, efter dam C7, för att kunna slå på D4 i nästa, så valde jag att flytta bunden till H3 direkt. Uh... Ta lite nu. Får se vad som... nu Uh, ursäkta, ursäkta. Uh, H3. Så... Uh, för helt enkelt för att förbereda att ta på D4 utan att bunden på H2 hänger. Uh, men det kostar ytterligare lite tid och, och efter kort uh, Efter förlåt, efter ton C8 som han gjorde i partiet. Uh, han kunde också börjat med Där det förmodligen blivit samma. Uh, så springa, ta D4, springa, ta D4. Nu valde jag att ta med damen. Uh, trots allt. Uh, för att om jag tar med springaren så kommer löpare E5. Och så på grund av det här tronseratavdraget så hänger det på C2. Och jag var inte helt säker. Till exempel löpare B3 hade jag lite lust att spela i partiet. Uh, för att jag tyckte löparen stod aktivt. Men osäker på vad som hände om han kunde ta. Det visar sig också i analyser efter att det hade varit... Uh, uh, Helt okej för svart att ta på E4 här, så alltså det är förmodligen inte full kompensation för bonden. Så förmodligen var det rätt att ta på D4, för att om han spelar Dam tar C2, Dam tar D6 här, så har han, eftersom han inte rockerade tidigare, lite problem med kungen kvar i centrum och det här Dam tar E4 nu till exempel funkar inte alls längre för turnéet och så är det stora problem längs E-linjen. Så efter dam tar D4 så gjorde han kort rockad. Mm. Och nu fick jag min löpa till bättre som jag ville. Men... Det jag hade underskattat då lite från, från håll kan man säga. Eller från när jag gjorde springare D2 några dagar tidigare. Det var att ställningen... Alltså att svart har ganska mycket motspel ganska snabbt i ställningen. Bunden på E4 till exempel är lite svag och löpan på C1 har faktiskt inte så jättelätt att komma ut heller. Hade jag haft ett eller två extra utvecklingsdrag där så hade jag haft fördel för jag har bättre struktur med bunden på E4, svart isolerade d bunden Men det har jag inte. Och en spelare som Karana är ju väldigt, väldigt bra på att utnyttja sådana lätta utvecklingsförsprång och skapa eh, lite problem för motståndaren. Viktigt för han att spela väldigt aktivt. Jag hela tiden hota någonting så att jag inte får tiden att stabilisera mig. Utveckla pjäserna i lugn och ro. Så springer C6. Hotar damen. Uh, dam D1 valde jag att gå tillbaka. Om jag... För helt enkelt för att jag inte har några andra väldigt bra fält. Om jag till exempel går till D3 så kan springaren B4 komma. Ytterligare ett hot på damen. Och... Uh, springaren kan till och med kanske komma till C2 senare. Jag har lite problem att hålla i e 4 bunden Så dam D1, helt enkelt för att det var solidast. Och nu... Vad hade han E5. Med huvudsaklig poäng att öppna upp för löparen här så att bonden på E4 hänger. Och här började jag då inse, eller jag började egentligen inse redan kanske två dagar tidigare. Att ställningen var inte riktigt i min favör. Det var inte tal om att jag skulle stå bättre med min bättre struktur utan faktiskt så är det svart som har alla det är svart som har de bättre chanserna att ta över initiativet för det här lilla utvecklingsförsprånget. Och det som jag är ganska nöjd med här, sett från mitt perspektiv. Det var att jag hade trots allt den realismen att jag inte blev för ambitiös. Till exempel nu hade det varit lite mer ambitiöst att spela torne istället för att byta springarna som jag gjorde. tillåter svart att ställa springarna på C4. Men Problemet för mig idag efter till exempel löpare tar C4, B tar C4. Så har jag fått kanske ännu större strukturell fördel, men... Svarts löpare, oerhört starka här. Bunden på E4, väldigt utsatt. Och... En väldigt farlig ställning för vit, att spela. Och i efterhand tycker jag det är väldigt klart för mig att ställningen är lovande för svart. Men om man har ett sånt ambitiöst mindset om man tänker att man ska spela på fördel så är det väldigt lätt att man felbedömer den slags ställningar och, och tappar lite objektiviteten. Uh, så det är jag faktiskt glad för att jag inte gjorde det här, utan här var jag väldigt realistisk. Valde att spela ganska enkelt. Springa f fm, löpa tar fm och så jag ett nu istället. Uh, och så spelade svart Karuana uh, här, F8. Väldigt uh, naturligt drag. Sätter press på E-linjen, el hotar kanske någon gång att ta på eh, E4. Eh, och också fråga mig hur jag vill utveckla mig. För att eh, löparen på c kan ju fortfarande inte utveckla sig på grund av att B2 hänger. Och till exempel Tom B1, som jag inte spelar, hade varit ett stort taktiskt misstag. Eh, på grund av vad? på grund av att svart helt enkelt kan ta bunden på E4. Och sen när jag tar igen så finns mellanschakken på H2. När kungen flyttar så kan svart ta på E4 och har vunnit en kvalitet och en bonde. Så det är viktigt att undvika det. Jag har inte tid för så långsamma drag. Därför måste jag göra eh, ett lite mer drastiskt sätt att komma ut med pjäserna. Eh, och det valde jag då att spela Lite skarpare men faktiskt tror jag nödvändigt för ställningen. Det jag valde var att göra F4. Och nu jag förstår att det här draget kanske ser ut, återigen lite som att jag motsäger mig själv, att nu spelar jag plötsligt aggressivt och ambitiöst. Men det är inte så aggressivt och ambitiöst för F4 är egentligen bara att jag försöker likvidera ställningen. Byta av så mycket som möjligt med hjälp av forcerade taktiska motiv. Inte att jag försöker ta över initiativet att angripa honom, utan... Jag ska bara byta så mycket som, är, som möjligt för att ställningen är obehaglig. Och ju mer som byts, ju lättare blir den att... Ju, ju mer lika blir den helt enkelt. Så det är inte ett aggressivt drag, utan det är ett... Skulle jag säga, ett ganska nyktert drag. Helt enkelt inser jag vad som behöver göras och vad som är objektivt borde komma. Och så, och så gör jag det oavsett hur det, hur det ser ut. Så f är återigen ett bra drag. Och idén är att om man flyttar löparen till exempel till D6. Så kan jag göra E5. Och så löpare C5 Schack, Kung H2. Så har jag försvagat min Kung, den står lite utsatt. Men den här bondekedjan på F4 E5 är inte så lätt för svart att bryta upp. Hade han kunnat göra D6 nu. Och jag hade varit tvungen att ta den till exempel. Så hade det varit väldigt farligt med den här diagonalen ner mot Kungen och bunden på F4 hade varit försvagande, försvagning. Men jag kan gå förbi. Vilket är väldigt irriterande för svart. Det Här får jag fin, eh, fin kontroll. Eh, han når inte, till exempel om han tar den så kan jag ta med löparen och så eh, vinner jag en kvalitet istället. På grund av gafflen. Eh, så det bygger lite på att han inte kan bryta med D6 här. Eh, och på något annat tydligt sätt att, att få initiativ har han inte riktigt. Så det här är ganska okej okay för mig. Nu har jag också fått möjligheten att utveckla min löpare i nästa utan att B2 hänger. Så istället, så efter att han hade tänkt en, en god stund, så valde han att ja, löpa att ta F4. Och nu kommer ett väldigt kritiskt moment i partiet. Vad ska jag spela här? En eh, mycket svår fråga. Eller i varje fall en fråga som jag hade fick fel på under partiet. Det jag ska göra, och det jag ville göra. Det är att ta på F4. Simpelt. Och så efter dam tar F4, bara göra dam tar D7. Det hänger löparen på B7. Och om man tar med löparen på E4, så har jag ett ganska smart taktiskt motiv som bygger på att han är överbelastad. Det är att göra torn tar E4. Dam tar E4, tar F7. Och så i nästa drag, löpare tar E8. Och så har vi likviderat allting. Och Ställningen är väldigt remi vilket var hela idén med F4 tidigare. Men jag såg inte vad som skulle hända efter löpa C6. Nu tänkte jag, nu hotar han först, min dam. Och när damen flyttar så kan han ta, och så har jag inte längre det här taktiska motivet. Och så missade jag helt eh, draget av F5. Missade helt enkelt rutan. Så för nu försvarar jag ju bonden på f 4 Svart måste förmodligen byta dam och så är ställningen återigen symmetrisk och kommer att sluta remi mycket snart. Men eftersom jag missade här så fick jag göra det andra draget som jag hade planlagt. Och det var att göra löpa till F7. Med idén att när han tar så löpa till F4 och om han nu tar på F4 så torn F1. Och så är det bindning på F-linjen så vinner jag hans dam. Inte ta min löpare. Uh, och då har jag också bytt uh, en löpare. Men vi har fått olika löpare. Uh, dam B6 schack gjorde han istället då för att inte förlora sin dam. Kung H2 alltså så dam E6. Uh, och om man frågar en dator så skulle han inte säga, vara speciellt kritisk. Eller den inte vara speciellt kritisk till mitt, uh, mitt val. För att det här är också ganska lika enligt datorn. Men både jag och Caruana var ganska övertygade om att den här ställningen var obehaglig för vit, Och Ganska svår att försvara. Och anledningen till att vi tyckte det var att svarts löpare helt enkelt är bättre än min löpare. Alltså för att hålla i e-bunden e som just nu är hotad så måste jag gå fram. Vilket jag också gjorde. Och då ser vi att den här löparen på B7. Den har... Fri väg ner mot G2, den är väldigt aktiv. Medan min löpare på F4, den hugger in i min egen Och gör ingenting speciellt. Så den är betydligt sämre. Och i sådana här ställningar, när man har en löpare som är aktiv mot en löpare som är passiv, så har man nästan en, en pjäs mer på sitt sätt. Och det är inte alls liksom remi-betonat, utan snarare ökar chanserna för ett, för ett lyckat angrepp. Så jag är övertygad om att det var ett praktiskt svagt beslut av mig att gå in i den här ställningen även om datorn säger någonting annat. Och det är också någonting som kan vara värt att fundera på när man analyserar sina partier till exempel med en dator efteråt. Att det är inte bara vad datorn säger som är sanningen utan det ska också vara möjligt att spela praktiskt. Och Om två drag är lika bra men det ena är mycket lättare att spela så ska man ju välja det. Och väljer man det andra så har man gjort fel. Så här är jag mycket, mycket kritisk till mitt eget beslut. Trots att datorn inte håller med. Och jag är helt övertygad om att det är rätt inställning att ha. För att schack handlar ju om att vi ska spela själva. Och då är det det som spelar roll. Inte någon slags objektiv sanning. Så Svart spelar kung G8, Lappar G3. Nästa dragen är inte så jätte... Men spännande egentligen. Det som händer är att svart aktiverar tornet, Karuana. Jag försöker uppnå en försvarskonstruktion här där jag bara kan vänta och hålla emot. Och det jag vill undvika då, det är att svart till exempel efter dam, eh, om jag hade gjort om det 2 kan gå med H-bunden, H5, H4 och sätta mer press. Det vill jag undvika. Så jag vill ha fri lejd med damen mot H5. Därför gjorde jag ton F1. Med idén att ställa tornet på F2. Där jag försvarar den här ömtåliga G2-punkten. Återigen, den är ömtålig för att svarts löpare pressar mot G2. Och efter A5 som man gjorde i partiet så ställde jag tornet på F2. Och så har jag övergraderat den punkten men också håller jag i andra raden med tornet. Så. Det här är min försvarsuppställning och nu ska jag aktivera det sista tornet och sen bara börja vänta. Han gjorde A4. Ta lite mer kontroll, lite mer terräng. Alltid är bra när man spelar på vinst att gå fram med bönderna för att... Eh, på den sidan som är borta från kungarna för att det ökar ju alltid chanserna för att man får till någonting i slutspelet. A3. Torn C8. Kom. Nu är frågan här om jag borde kanske gjort ett väntande dag som de med E2. Men jag ville forcera spelet lite och tvinga honom att välja och göra dam D6. Förmodligen Uh, gör det lite lättare för honom för att det, det fanns helt enkelt inget behov. Det är väldigt svårt för svart att komma vidare om jag väntar fortfarande. Man får pröva lite olika sätt till exempel kanske tornea E4 men... Uh, uh, det är åtminstone han som ska bevisa någonting. Efter dam D6 så är det jag som liksom hjälper honom lite att uh, förändra ställningen. Uh, han gjorde H5. Vilket jag... Nu... Uh, inte som sagt ville tillåta men här så menar jag då att eftersom jag får dambytet så... Eh, eh, kompenserar det för att tillåta H5. Men som sagt en liten eftergift och gör det lite lättare för honom även om jag på sitt sätt också kommer lite närmare Remin. Tornar F1. H4. Eh, hotar löparen. Valde jag att byta dam. Löpare F4. Och nu... Så kommer ett väldigt viktigt drag för svart. Eh, för att om jag får göra ett drag till så har jag full stabilitet. Och det jag vill göra här med vit det är att jag vill spela löparen till D2 och så till C3. Och så... har jag kontroll över bägge mina svagheter på B2 och C3. Och f 5 Och löparen är också försvarad av Så Därför gjorde svart B4. För att efter A tar B4, torn tar B4. Om jag nu skulle ställa löparen på C3 så har svart till exempel hela tiden det här A3-draget. Uh, vilket, vad uh, uh, ska man säga, kämpar om stabiliteten på C3 Det hela är lite shaky för mig nu. Och Jag hade också ganska dålig tid, men valde, som ofta är en bra, ställning, en bra strategi i sådana här ställningar, att fortsätta byta. Först bytte jag dam, nu gjorde jag lappar G5. Och efter lappar D5 så gjorde jag lappar E7. Med idén att torn C4 så har jag torn F8 med ytterligare ett tornbyte. Så nu är det bara vars ett torn. Ganska begränsat material. Torn tar äh, F8. Gjorde han. Torn tar kung H7. Nästa drag är väldigt viktigt för vit. Äh, att inte glömma. Det kan bli total katastrof direkt om man inte gör det. Äh, vända tillbaka med tornet fortast möjligt så att jag håller igen B2 och framförallt G2. Inte tillåtas svart eh, att gå in med tornet på C2. Eh, Kung G6 gjorde han. Och här valde jag nu en strategi som byggde på att bara vänta. För att jag tänkte att det är väldigt svårt på svart att komma vidare. Det var också några drag före drag 40. Ett annat drag som jag ångrar lite att jag spelar men som är ganska svårt att spela med lite tid. Det är att försöka slå sig loss och försöka få lite mer aktivitet. Uh, Göra draget G3. Idén H tar G3, kung tar 3 Så har jag på sätt och vis en liten svaghet på H3 nu som jag inte hade innan. Uh, men samtidigt så är min kung inte fångad i den här boxen som den blir i partiet och jag har lite mer uh, aktiva idéer. Själv, eller jag har åtminstone en, en lite aktivare kung och det är lite svårare för vi, svart att... Att bara bygga långsamt som man gjorde i partiet. Så förmodligen G3, men samtidigt så säger man ju att man ska undvika att göra för många bondedrag när man har dålig tid. Och det var lite det jag spelade på här. Men förmodligen så borde ändå känslan säga att, att jag behöver lite mer aktivitet. Istället väntar jag med Lappar D8, Torne E4, Lappar C7. Håller i bunden, Kung H5. Lappar D6. Jag har ju nu med löparen på D6 är det inte lika kul att göra G3, så därför inga andra idéer än att vänta. G5. Lappar C7. Och enda sättet för svart att komma vidare i den här ställningen om man vill uppnå någonting eftersom jag håller i alla mina tre svagheter, det är att göra G4. Uh, Byta ytterligare en bunde gör det att komma närmare Remi, men samtidigt så är min kung nu lite fångad g 4 g 4 Jag fortsätter vänta, återigen. Har inget bättre för mig. Och nu så spelade Caruana löpare B3. Som var lite svårt för mig att förstå exakt vad som var poängen. Men jag tror att idén är att han vill triangulera med löparen. Gå till C4 och D5. Och utöver det, så framförallt i den här typen av ställningar, så är det ju en väldigt, väldigt viktig läxa eller en väldigt viktig eh, strategi som den angripande sidan. Att inte ha bråttom, att gå lite fram och tillbaka, att ge motståndaren chansen att göra fel på egen hand. Eh, för att det är svårt att bara vänta helt stilla i schack. Eh, även om jag var inställd på att göra det i det här läget. Så skadar inte att ta till exempel en dagupprepning eller att gå lite i cirklar innan man försöker genomföra sitt genombrott. Och det är det han gör här, par B3. Som tvingar mig att tänka ett par minuter och till slut gjorde jag kung G1. Läppar C4, Kung H1. Med idén att efter lappade D5, Kung H2 så är vi tillbaka i samma ställning. Men efter Kung H1 så valde han då till slut det här genombrottet för att han inte har någon annan idé helt enkelt. Jag gjorde Kung H2. Väldigt viktigt att inte ta den så att man blir helt nedpressad efter Kung G3 eller Kung H3. Så Kung H2, H2G2, Kung uh, Tag 2 Och nu är det ju ännu mer begränsat material. Nu är det ju bara vars. Två bönder, alltså torn och löpare. Och om tornen försvinner är det ju alltid väldigt lätt remi med, med olikfärgat. Faktiskt är det ju remi utan bägge mina bönder. Så jag vill gärna ge bägge mina bönder för att få byta torn här. För att då... Uh, kan jag ju bara ställa kungen i hörnan och så är det fel färg på den här löparen. Den går ju på vitt så den kan aldrig jaga bort mig från hörnan. Och så offrar jag min löpare på hans bonde. Så är det väldigt lätt remi. Men han kommer behålla tornen. Ja, återigen gjorde han löpare D5. Hans löpare utövar ganska starkt tryck mot vit kung. Och min löpare gör ingenting för att försvara kungen. För att den är helt enkelt fastlåst på fel sida. Och om den försöker komma tillbaka i partiet så faller bunden på f 5 Så han har en extra pjäs i angreppet och torn och löpare med torn är ju remi. Utan annat material, men svårt att hålla. Så jag var absolut bekymrad här och han var också ganska optimistisk. Först måste jag gå ur diagonalen, avdragaren, så kung F1. Och igen. Gjorde han ett ganska svårt drag, torn E3. Ökar pressen lite grann, men kanske framförallt igen det här med att Ge mig chansen att göra fel eller tvinga mig att göra ett drag för det är inte så lätt att vänta. <kör> Till slut så valde jag att göra kung g1. Så var inget bättre. Och så valde han schack. Torn e2. Återigen typiskt torn f2 och torne e3. Nu har han uh, triangulerat och nu är det samma ställning men kungen står på g1 istället. Och kung f1 nu inte speciellt kul att behöva göra för då kommer... Då kan Kung G3 komma. Och så... Är jag i löpare C4 Schack i nästa och så är det väldigt, väldigt, väldigt farligt. Så istället så valde jag att göra... Torn F1. Fortsätta vänta på det viset istället. Men det tillåter honom en annan idé som han då kunde genomföra. Som jag faktiskt var glad över att se. För det han gjorde nu det var att han gjorde... Torn G3 Schack, Kung F2. Och så Torn B3. Med idén att angripa bunden på B2. Men här då, så valde jag enligt mig ett sista bra drag i partiet. Varför jag var ganska säker på att jag skulle hålla det. Så vad ska vit spela här? Att det jag gjorde det var att jag offrade bunden på B2 för att aktivera mitt torn. Så, idén är att så fort han tar bunden på B2 så kan min kung komma in eh, till Danflygen där den står i säkerhet och där den eh, liksom ganska solitt håller eh, bägge hans eh, bönder. Så lappar C6, kung E2, torn tar B2 schack, kung E3 som planerat. Löpare B5, kung D4. Och nu så eh, är helt enkelt idén att jag bara ställer kungen i närheten av hans A-bonde. Löparen håller alltid A3-fältet. Och håller alltid bonden på f 5 Och det är väldigt, väldigt svårt att svart att göra någonting för att han kan inte längre eh, spela på matt med min kung ute fritt på brädet. Och om man inte kan spela på matt eller vinna någon av, vinna min bunde eller gå med sina egna, så finns det inte fler idéer eh, kvar i, i ställningen. Så... när han gjorde kung F4, torn A3, löpare E8, kung C3, Tom B1, kung D4, allt det här gick ganska fort. Och nu gjorde han draget löpare D7. Det kanske är lite inexakt. För att den fick jag chansen att aktivera mitt ton direkt. Med ton C3 och så alltså in, in på C7. Och problemet är efter ton B5, Ton C7 som kom i partiet. Så, så fort löparen flyttar så kan jag göra ton E7, så vinner jag bunden på E6. Och efter ton D5 schack, som han gjorde i partiet, så bjöd han faktiskt Remi. För att efter till exempel kung C3 löpare B5 så kan jag återigen angripa bunden på E6. Och eh, Eller jag kan angripa bunden på E6 men ännu lättare kanske att göra torn eh, C5. Och så försöka byta, byta torn och det är väldigt svårt för svart att eh, komma någonstans. Återigen med kungen ute så finns det inget riktigt matchspel och bunden på A-linjen kommer aldrig vidare. Så en, eh, ett parti som jag faktiskt det lite, ska man säga, dubbelt. Dels är jag ganska missnöjd med hur jag hanterade öppningsfasen, att jag direkt kom sämre. Det var ganska oimponerande. Och också att jag missade den här chansen att mer eller mindre forcera Remi runt drag 20. Det var ganska svagt. Å andra sidan så var det en ganska obehaglig ställning som jag lyckades försvara utan att faktiskt ge han några seriösa chanser överhuvudtaget. Och det är jag ganska nöjd med, även om jag fick sitta i mer än sju timmar. Så på gott och ont eh, parti, positivt och, och negativt som det så ofta är. Men eh, skönt naturligtvis eh, i ett sånt läge att inte förlora. Jag hoppas att ni inte blev alltför för uttråkade av ett så här långt och tekniskt parti. Att det fanns några intressanta saker i det. Och på eh, återseendet.